Hej och välkomna till Moderaternas livesändning. Vi är idag på seniormässa i Växjö på Fortnox. Om man tittar ner här så är det massvis med människor som rör sig. Väldigt viktig grupp i samhället, seniorerna. Jag har stått i Moderaternas monte ett par timmar nu och pratat med människor. Det är väldigt intressant och givande. Och det var ju kul att även du är här då, Mikael. Ja, och vi brukar ju träffas lite ute ibland, du och jag, Katarina, när vi gör studiebesök. Och om vi nu ska prata lite sjukvård så tycker jag faktiskt det är viktigt att börja med den delen. Att när vi är ute och träffar personalen i sjukvården så upplever vi ju faktiskt att vi har ju en väl fungerande sjukvård i Sverige idag. När vi pratar i den här debatten så låter det ibland om vi bara pratar om elände och det som inte fungerar. Och det är ju jätteviktigt att vi vågar göra det. Men att vi inte glömmer bort det som faktiskt fungerar. Och jag tycker, Katarina, att man kan dra en gräns av att när våra medborgare har kommit in i sjukvården så fungerar det jättebra. Problemet är väl de som inte kommer in i vården. De som står i köer. Exakt. Mm. Och det är ju rätt sorgligt att man på de här drygt tre åren som den här regeringen har styrt i landet så har det ju riktigt exploderat i vårdköer. Mm. Och det handlar faktiskt om alla, även cancerpatienter. Mm. Vi har ju verkligen en bluff ifrån Löfven som före valet 2014 sa att alla cancerpatienter skulle få vård inom 4 veckor. Och nu ser vi att vårdköerna har fördubblat istället. Det är mycket få människor som får vård inom 4 veckor i Sverige. Och det är väldigt sorgligt. För att när du står i kö, då skapar du oro. Du kanske inte ens kan jobba under tiden. Det får ju med sig så mycket annat. Men när du väl kommer in så håller jag med dem. Då har vi en väldigt bra vård i Sverige när du väl är omhändertagen. Mm, mm. Vi ser ju, om man ska ta ner detta till Region Kronoberg, så ser vi ju att när vi tittade på siffror i höstas så var vi faktiskt den region i landet som hade haft de snabbast växande köerna i hela Sverige. Så att det här är ju ingenting som bara är i landet i stort. Det här hände här hemma hos oss i Kronobergs län. Det pratas också väldigt mycket om BUP. Jag kan tycka att det är värt att faktiskt nämna någon särskild ställe. För att vi vet alla hur viktigt det är att ta hand om våra barn och unga. Och om vi tittar på köerna till en fördjupad utredning som är någonting som det pratas väldigt mycket om. Så i Kronobergs län så hade vi 2015 50 ungdomar i kö. Och det är ju synd att ha 50 ungdomar i kö, för det här är barn som har dåligt, som har familjer och klasser och vänner som lider av detta. Den kön har ökat från 50 till 350 på 2,5 år. Detta är helt förödande, för precis som du säger, det är unga människor som mår dåligt, som måste få hjälp. Som också, eftersom de står i den kön, så finns det ju också en grupp utanför som ännu inte är i kön som trycker på, som inte ens kommer in i den där kön. Alltså det här är ett jätteproblem för oss i samhället, och att Socialdemokraterna inte gör någonting för att hjälpa, utan tvärtom. Det har blivit en tredubbling i köväntetid. Det innebär att det finns de som får vänta mer än 1 år. Mm. Och det kan vara ett bortkastat år i en ung människas liv. Och det är sorgligt att höra. Ja. Sen har vi ju även situationen som, om man då läser massmedia i de senaste dagarna, så har varit jättemycket i bland annat i Smålandsposten om förlossningen. Där har vi ju inga köer, för som ni säkert förstår så är det inte så att vi sätter dem i kö till förlossning, utan det måste ju lösas där och då naturligtvis. Men situationen med barnmorskorna är ju någonstans akut, och om man tittar på det material som vi till fullmäktige fick i onsdags så kan jag ju läsa ut att det ska vara 45 tjänster med barnmorskor på förlossningen i Växjö. Just nu är det 24. Alltså 24 av 45. Sen fyller man upp med hyrbarnmorskor, man tar in sjuksköterskor och försöker lära upp dem och stötta upp. Men alltså 24 av 45, det är ju... Det här, jag vet inte riktigt hur man ska kommentera det. Är det likadant i resten av landet? Det ser väldigt dåligt ut på många håll. Vi har ju hört talas om Sollefteå där man la ner BB. Det är ju det som har fått störst medial uppmärksamhet. Men det är kris över hela landet. Och detta är någonting som Socialdemokraterna har sett, hur det växer, hur det pågår och ändå inte har några lösningar för. Jag ställde fråga igår i kammaren i riksdagen till Magdalena Andersson vad man tänkte göra, men hon gav heller inga svar. Nej. Alltså det här är inte någonting som de reder ut, utan vad man istället gör, man höjer barnbidragen till exempel för att köpa nya röster till valet. Ja. Man har utlovat 14 000 nya sjuksköterskor.
till 2022. Det är alltså 4 år framåt i tiden. Och varför ska vi tro på att Löfvens löften kan slå in då? När det här löftet om vård inom 4 veckor för cancerpatienter, det var ju bara en ren bluff. För det har aldrig fungerat. Det är lätt att säga och lova, men det är oerhört svårt att leverera för Socialdemokraterna. Vi har faktiskt en politik där vi säger vad vi ska göra och där vi är tydliga. Det är lite roligt det här också med Socialdemokraternas löften och de slänger pengar lite hit och dit. Om man då använder de siffrorna jag hade nyss, att vi idag bara lyckas anställa 24 barnmorskor och 45. Samtidigt så går då Socialdemokraterna ut och lovar 4 miljoner till fler barnmorskor. Alltså att man ska utöka från 45 till ännu fler. Och jag vet inte riktigt hur man ska kunna utlova 4 miljoner för att öka antalet när man inte ens lyckas att fylla upp det ska vara från början. För mig är det väldigt märkligt. Jo, det är ju, alltså, nu är det valår och nu har Socialdemokraterna vaknat och då sprätter de löften omkring sig, inklusive miljoner och miljarder. Det är ju inte trovärdigt när man under hela den här mandatperioden har sett hur det har blivit en sån stark försämring och inte göra någonting åt det. Och vi kan, alltså, Region Kronoberg är ju ett av de sämre exemplen som gick över från att det var ett alliansstyr till att bli rödgrönt. Och det har verkligen inte gått väl. Nej. Patienter lider där ute och det är ingen som riktigt bryr sig om det. Vi såg ju under allianstiden förra gången som vi hade, så att säga, styret i landet, så att vi lyckades halvera köerna. Sen kom Stefan Löfven och lovade att han skulle halvera igen och istället blev det mycket längre. Ja. Då får vi verkligen hoppas att vi får chansen efter valet den 9 september att rätta till det här igen. För det är verkligen viktigt att någonting görs. Vi såg ju när vi kom till makten 2006 med alliansregeringen att det var många köer, långa köer runt om i hela Sverige. Då tillsatte vi någonting som vi kallade för kömiljarden. Vilket gjorde att vi halverade köerna i Sverige. En halvering, det var jättestort. Nu säger vi igen att vi tredubblar den där miljarden. Nu sätter vi av 3 miljarder. Och vi specificerar också tydligt vad det är som ska göras för att vi ska få ner köerna. Vi har verktygen och vi tror på dem. Stefan Löfven, han bara pratar. Ja. Vi hoppas helt enkelt på en alliansstyrd regering som kan fixa till köerna efter valet. Och jag tror att med de orden, Katarina, så ska vi gå ner och prata mer med våra seniorer som är här och besöker mässan. Och önska våra tittare en trevlig helg. En trevlig helg. Tack för att ni tittade.